Hur klimatvänligt är ditt företag egentligen? Ett enkelt sätt att få ett mer klimatvänligt varumärke är att byta till biogas. Biogas är en helt förnybar energikälla och den renaste gasen som finns på marknaden idag. Den framställs av organiskt avfall, precis som i naturens eget ekosystem, och bidrar inte till växthuseffekten. Med 100 megawattimmar biogas minskar du dina koldioxidutsläpp med 19 ton. Det är lika mycket som utsläppet från 74 flygresor Stockholm-London tur och retur. Du får ett mer klimatvänligt varumärke, vilket både du och dina kunder tjänar på. Det är bara att kontakta oss, så ser vi till att du får biogas i ditt vanliga gasnät på några dagar. Som tack för att du gjort ett klokt val får du också ett fint diplom. Biogas 100% förnybart. Dome Energy.